här i Lepplax, precis i centrum av byn, bodde Reinhold Westerlund med sin familj. Och i den grå byggnaden i mitten av bilden hade han sin smedja. Den byggdes av egen tillverkade cementtegel 1938. Före det så hade Reinhold sysslat med smide vid hemgården på Skeppanabba. Inne i smedjan ser det ut ungefär som när Reinholds smides verksamhet upphörde i början av 1970-talet. Vi ska låta smedens son Anders guida oss i smedjan och sen ska vörobon Niklas Svevar visa hur det gick till att smida en yxa med först Anders och utrustningen i smedjan. När jag tänkte vi ska gå igenom det här kraftöverföringssystemet som är i smedjan. Och om vi börjar med kraftkällor så det finns ju här en 1,5 hästkrafters motor, elmotor, som egentligen då liksom sköter om. Via den här transmissionsaxeln så sprids den här kraften ut från en enda motor. Antagligen var ju en elmotor på den tiden ganska värdefull. Och så är det ju om man ser på bilder från gamla industrier så är det ju precis det här systemet det har. Men är det ju stora industrier så kan det vara väldigt långa axlar i taket och sen kommer det remmar ner till olika apparater. Så är det här också att det går ju upp härifrån till motorn till taket och första det här uttaget eller närmaste uttaget är ju det här fläkten till S-jan som det här, om man nu kallar det till blästerluft som blåser in i S-jan för att få upp temperaturen så måste man ha en fläkt. Och här som jag minns från då jag var lilla pojk så då finns det inte den här fläkten utan då finns det en blåsbälg i taket som det här och ett brä som man trampar på så var det med något band och grejer som drog ihop den här bälgen och så fick man luft av väget. Nå ja, följande rem som är så här far ut i Fjäderhamman som det här som är ända på här då. Ja, följande uttag på axeln så är till borrmaskinen. Och all det här tre uttaget som vi nu har gått igenom så det går ju i princip allt jämt att starta motorn så går det. Men då kommer vi, här finns en koppling då så att man får koppla bort det här sista ända på eller smärgen eller så olika utrustningar som man kopplar till på ända på axeln till det. Det här måste man ju förstås, man måste stanna, man kunde inte växla ur och i då roterar utan man måste stanna och det här. Kopplar i det här. Det här från kopplingen och det här sista axelbetajet så är ju smärgeln och det här. Så finns en remskivo på sista ända där man kan koppla in olika som en såg i det här fallet. Och det här remet går till en såg eller så en slipsten eller det var nog främst de två saker som det här. Vart koppla i och här kan man ju förstås notera att det är ju väldigt olika diametrar på det här hjulet och på det här axeln och förstås på här grejen som är min motor och här är ju utvecklingsgraden som är
som man har tänkt på där, om man har olika diametrar, att för att få det här rätt hastighet på rätt utrustning eller. Ja, det här ser jag, det var borrmaskin eller det här stativet, så är egentligen ett en värtsilä borrmaskin som har varit handveva. Jag minns att det finns en exakt likadan i folkskola i Lepplas, i snickerisan, som det här som vi använt där. Men jag har ju varit modifierat den här matningen. är ju modifierat, och sen är ju lagt en bilväxellåda, triväxla bilväxellåda, och det här dras ju från de samma transmission. Och borrarna så handlar väl kanske upp till en 15-16 mm diameter, så att köpta borrar. Men sen har böda ju någon gång stör har det, och då gjorde dem själv. Och stöbara så behöver jag gå mer långsamt, så ettan var det här. Det är förstås lägsta hastigheten med det här medsolsrotation. Men då lagar det här stöbara lagar vänstergående, så använda backen som finns där här. Att det här, och det var ju gjort på det här viset, för ofta så var det inte så tjock material som man skulle ha, utan det var, och så måste man ju bara följa att det gick ju aldrig till, det måste man ju hela tiden göra, att man måste, om man ska störa det, så måste man ju börja med en lilla nej och så tala stör, för att det finns inte kraft heller till dra. Men det är nog en viss konst bara med den här typen av bara. Man ska nog ha lite det här. No ja, vi ska starta upp det här elmotorn och se hur det här transmissionen ser ut när den roterar. Kopplar in det här andra ända, eller sista ända på transmissionsaxeln, som man måste göra när det står still. Ja, det här är kapsågen som Reinholda lagar själv. Och
Det var ju inte så, så enkelt att få av stångmaterial. För det finns det ju inte humlorna som det kallas idag. Att man, som man kan humla av, utan det skulle ju sågas av för hand eller i det här fallet då, maskinellt. Då. Sågblad är ett helt vanligt bakfilsblad. Det som är speciellt med det här, såge är att hon på såg drar, när hon drar, när hon far tid åt, så sågar hon. Och sen på tillbaka så lyfter det upp bladet, att det liksom det sliter inte på tänderna nå, i returslaget. Och så är det ju när man sågar för hand, och så borde man ju göra det att man trycker på bara då man sågar, och så lite lättare på och trycker. Men det här är lagat med en mekanism, en excenter och en ganska knepig mekanism som gör att hon lyfter något lite på returslaget. Elsvetsen är ju en transformatorsvets som är, kan man säga, hemmagjord. Det är Söderholm Jarl som har gjort den, och det är ju så att det finns inte, eller det är, man stegvis så ändrar man amperstyrkan, att man liksom väljer vilket ampere, men det hoppar ju från 40 till 60 och 80 och det här. Så man i dagens maskiner så kan man ju ställa steglös, men här är det. Men i alla fall så var det ju ett stort steg framåt, måste ju ha varit från att välla och liksom komma till svetsning. Så inte tror jag det blev någon mycket vällning efter att jag fick svets. Ja, det här Esso har ju tre olika härdar. Det kommer ju tre olika luftrör, och så är det spjälde. Till den är som man kan ställa till vilken härd, eller om man vill ha fler. Och jag tror att det är en orsak till varför, förstås, man vill ha lite olika längd på härden. Men jag tänker då att särhjulet som skulle krympas på så skulle ju förstås värmas. Och jag har för mig att ha hade igång fler härdar vid det tillfället och kunna då snabbare värma upp hela omkretsen på stålsken. Och jag kommer ihåg ett tillfälle bara när jag blev gjord. Men det var på sommaren, så att själva påkrympande så var på utsidan, men uppvärmningen av sken och kedjogär. Man kan ju lite fantisera om vad som nu aldrig har gjort det, men att hur man fick rätt längd på det skenmaterialet, så det passade på, så det vart lagom liksom spänd på det trä hjulet, för att jag vet jag inte riktigt hur man det finns det ju inte riktigt idag, finns ju bättre möjligheter med måttbander och att kunna mäta omkretsar och det här.
hur man riktigt fick idé, men det vet jag inte. Men jag försöker faktiskt räkna lite och på en sken som skulle vara 3,5 meter runt, så det är en stor sken. Hjulet skulle vara lite över en meter i diameter då, som inte kanske var så ovanligt. Och om man värmde det till 320 grader, så var det 12,6 milli längre, alltså på omkretsen, vilket betyder att diametern ungefär är 4 millimeter större. Så det är ju ändå ganska små mått man talar om för att ha rätt, så det kunde inte vara riktigt lätt till det här. Det få idé till var, men tydligen så hade system för det, så det lyckades. Så är det fyr i Essan och Niklas svävar, eldar på och har ett järnstycke i glöden och elden. Det ska hettas upp till flera hundra grader för att han sen ska kunna göra hålet till yxskaftet på den här blivande yxan.
så vill det skära fast. Han bör fastna i det som inte människan har rätt grupp här. Nej, det var nog bara en människa. Ja, vi har kort av händelserna lite här. Till exempel just den här uppvärmningen så tar det nog längre tid än så där, som man förstår. Att få en järnbit glödande het. Och här är det då frågan om att spjälka upp den blivande yxan. Så att man får plats för den stålbit som ska bilda äggen i yxan.
hela och börjar ta ner den nästan. Eller så drar man ut trädet till den delen. Skillnad på den och det övriga materialet. Först då stålbiten och järnet hettas upp ordentligt för att så att säga smälta samman. Här gäller det att kunna bedöma när det är tillräckligt tätt, men inte heller för mycket.
framme i Vällinga för en man. Våga lite på er. Det kan vara mycket snart vare som man aldrig var om det här. Ännu ska den klappas i den här fjäderhammaren.
Det här jag kan säga är, mitt namn är Niklas Svevare. Jag det här håller på med smide lite som hobby och framförallt fascinerar med fyx och rökstillverkning. Vad jag visar igen annars så var egentligen jag först då en drift och det här är vanligt järn, så inget stålhaltigt, så är bara vanligt bondjärn som man säger. Och det här först så slår jag med en drift där hålet i öga. Slå hålet, egentligen gick in med en drift till materialet så varmt som möjligt, gult. Och slog ner under driften nästan hela vägen till botten tills det tar emot. Och så svängde jag om och slå andra vägen och då får man bort det lilla skalet som lämnar millan där. Så då får man början i ett hål. Sedan tar man en större drift till fortsätta la som ögonformat som en yxa. Men det här som andra moment och sedan så klöv jag upp eftersom att det är vanligt järn så det här så måste man ha ett stålt med en kolhalt högre än 0,4 så att man får ett härdbart ämne. Och det här var Gränsfors stål som jag fick där jag var på till Gränsfors i Sverige på kursen. Så en Gränsfors stålbit. Det här. Och då började jag med till klyv uppe med en klyv don och kila upp och laga ett spår. Jag tar släpp ner under järnbiten, stålbiten och försöka att få det här vid tjuv i kanten så att jag ska få han till halsteg. För sedan tar man värmer upp det här till smälttemperatur och väller som det heter. Så då ska jag upp vid det här, eller upp till smälttemperatur båda materialen och det här kolstålet har en lägre smälttemperatur än i vanligt stål. Så därför var han som inbäddad i det vanligt blött järn så att man får vällningen ta att båda ämnena är lika varm så att man får vällningen till ta. Och tar man slå och har värmt uppe och släger så det här. Ja, det kan jag ju säga också att då lägger man på borax så att man får bort det syre däremellan så att man får ett syrefritt område. Då för det borax att smälta som en glasyta och få bort det syre. Så då var det som att man slår ihop det var en homogen klimp igen och det här. Egentligen så säger de här att det var lika starkt som materialet från början. Att det är som till skillnad från svetsning så det här så smältar jag ju ihop hela. När man smältas eller svetsar så var det oftast att man lägger till material på utsidan. De smälter ju aldrig riktigt ihop. Ja, det här det var ju det traditionella sättet som man gjort förrän man hittar på svetsen och vällning. Så, som det idag som säger på svenska så kommer det nog från väld. Som engelska väld och det tog det sedan på svetsmaskinerna välder också. Men att det är ju nog för stadiet för elsvetsen existera. Och det här det är i princip då grundmomenten som man har, sedan så tar man en större drift och driftar upp i öga och sedan så drar man ut det till önskad längd och tjocklek och stannat vid en 2-3 mm som man slipar bort lite över det blöta materialet på utsidan är det vanligt järn. Och då får man ju äggstålet fram som är ett härdbart material som man då till sist härdar och det här genom att få steinskarpt. Och då är det ju slipning och skaftning kvar så att det börjar vara färdigt i nytt kastabaket.
Ja, det här jag tänkte berätta lite om sista proceduren i det här yxsmidet och knivar och verktyg överlag, att för att få skarpa utåt och så här där man som heter materialet och står det som jag hade fram i yxan och här ingen gat helt på sätt att när jag hade upp och genomvärmd upp till vällningstemperatur och flytta så mycket material så måste man normalisera materialet först och här tar man egentligen och värmer upp det till 600-800 grader och lägger ner det och lättare 2-3 gånger det här kyl så långsamt under natten i kalk eller kolbädd eller och det här heter gör att de molekylerna lägger sig i rätt riktning som i sin naturliga form tillbaka från smidd ut dem. Och det här, när man har gjort det, om man är här så kan äggen spricka om man är där, att man har för stora spänningar i det. Det här, då man då ska sedan som här det, så värmer man upp materialet och beroende på vilket material det gör, kolhalt och nickel och krom och libden och varje dag, så det här så ger olika temperaturer, men man kan säga gammeldags sparka med så brukar vara ungefär en 600-700 grader ungefär rött som man värmer och sedan stoppar man i vatten eller i härdolja och tar kylsen neråt och fryser de molekylerna fast med i riktningen som de är upphettade och då var materialet skarpt, stenskarpt som glaset. Och det här är ett modernare material, kanske man måste upp till 800-900 grader, 800 förrän man kyler ner och det beror på stålkvaliteten. Men det här att man har det här värmt upp det och kyler ner det, så måste man anlöpa materialet och man tar bort lite ovan det skarpheten, för skulle man ta en härda kniv eller yxa och slå istället så skulle det spricka tusen beta för så skarpt så att det spricka sönder. Och det här då man tar anlöper så betyder det att man släpper värme tillbaka, så att man släpper det upp till från 200 upp till 300 grader beroende på hur skarpt det ska vara. Men jag skulle säga en yxa ungefär ovan kvaliteten och när jag står det så brukar jag värma ungefär till 200 grader. Och då man har det här då, så lämnar man kvar lite värma i bakstycket på det. Och då tar man en fil och drager på fram i. Så man får fram en silverfärgad yta då i det nedkylda materialet. Och då tar man släpper bakvärmen då till gav fram, så värms det materialet uppe. Och de kanske flesta har väl någon gång borra utan kylning och kört för länge, så ni vet en borr var blå. Och det betyder att härdningarna gav djur, så tar vi upp till 300 grader. Så beroende på det, som jag sa, hur skarp man vill ha det, så släpper man bakvärmen då så har man vattenämbat eller någonting så att man ser och kan parera och kyl ner. Tar jag bort som är under renslipa ut och så börjar som vara halmgult. Och halmgult då var det under silverakt och går ut och så över upp till 200 grader. Då börjar det vara mot kopparfärga så över 250. Då sedan så var det lila och så till sist blått över upp till 300 och då hela härdningen släppte ur yxan. Så det går inte något, får man här dem tyvärr. Men det här om man tar släpper den bakvärmen så tar det ungefär till 250-220 grader. Så har man ett ägg då som är tillräckligt skarpt så att man får hugg det man ska ha hugg med. Och det här får ett stål då som håller så inte slåna betar ur, för att om du slår och kommer en bit ur så kan det flyga i öga och förstöra ju ägget förstås. Så här är ju ett då som normaliseringen. Uh.
Ja, vi ska skåra på Reinholtas kontor. Ja, på den här sidan så är det ju nedra sidan, undra sidan så är det svarta tavlan. Jag tror nog det här är kvar ännu från den tiden det här. Lite som är ritat eller några skisser och några minnessiffror. Men sen om man ska in i kontoret så viker man ner och viker upp. Och. Så jag finns det här egentligen enda dokumentation som finns om vasmida och kunder. Och det här börjar från alltså en rad per händelse om man säger så. Det här börjar från 1938. Och vi tror ju att här är första som har smidat. Och här verkar det vara betalt. Det står åtminstone här så. Det här häftiga mellan 1938 och 44. Och sen efter det så finns inte egentligen någon dokumentation om händelser. Det var Läpplaxbor, men det var också utbys så att säga. Ja, så är att det var ju Norrby, Hopsaby och Edsivö, Läpplax förstås. Som det här kundkretsen var. Men jag sitnar lite på det här och det verkar vara med liar som var kanske en specialitet till klapp och här liar. Så verkar kundkretsen ha varit betydligt större. Eventuellt beroende på att det inte kanske finns då smeder då som det här och klappa liarna. Det var en skidkonst. Antagligen ja, eller kanske till fadern. Ja, en annan möjlighet att var ju att han var ganska bra på det. Han liksom hade upptäckt att man det här. Så jag har för mig att han samlade ju ihop, för jag var ganska nära härda och anlöpt så hade jag täckt före fönstret att det var precis mörkt där inne och det här. Så det var ganska mycket tillställda så han samlade ihop, om man kanske lagade en gång i år eller någonting typ här, det här, klappa liarna och Jag har för mig att ha kunnat ha närmare 500 liar som man tog på en gång då. Och jag minns att han var ganska, det var inte bra att störa dem det dag att ha täckt följa för att han var ganska koncentrerad med. Med just den här härningen och anlöpningen att få en. Varför täckta följa? Säkert för att se färgen liksom bättre. Jag har inte proceduren riktigt 100% på klart heller, tyvärr, men mörkt skulle vara.